Idag befinner jag mig här mitt i centrala Torrevieja och har tagit hissen upp till 5:e våningen. Vi ska kika på en trevlig lägenhet om ett sovrum, ett badrum och en stor terrass som går runt hela lägenheten. Så om du är ute efter en lägenhet som har allting inom gångavstånd och dessutom lite havsutsikt, så är det här helt rätt bostad för dig. Kontakta mig ifall du vill veta mer eller boka in en tid för visning. Välkommen hem!